Ja, då kör vi. Jag tror jag tar mig-sidan. Bara så får vi se hur den funkar. Och dessutom så kan vi kolla att de kommandona från labbmiljön, att alla de finns med. För de behövs för att sätta igång mig-sidan. Så jag går direkt dit. Någonstans där ska den ligga. Bygga en mig-sida för OPOP med ANAX. Jag ska få upp en sån sida i tanken alltså. Och nu är det lite, det mesta är på plats, men vi måste göra de här sakerna för att få in den. Mejsidan som sådan är byggd med ANAX, så här kommer den lilla ramverksgrejen. Och vi behöver inte ha någon jättekoll på ramverket nu, utan vi ska ta det sakta och säkert. Små, små steg under hela kursen, så är min tanke i alla fall. Så vi tar väl och gör sådär kanske. Jag kopierar in den till min... Whoops. Jag går in i katalogen, ser det mig redovisa, säger den. Jag gör Composer Install. Vi kan titta vad som ligger för filer där för en gångs skull. Bara ligga. Det ligger en katalogstruktur. Jag ska visa mer i detalj om mig-sidan sen i en egen videoserie. Så nu kör vi bara Composer Install och så får det vara bra med det. Så förhoppningen är väl att när den där har jobbat färdigt, jag kan ta och försöka öppna en flik någonstans. Git. Nej, där är jag inte. Jag är någonstans. Webbkurser. OPOP är jag i. Mig-sidan. Redovisa. Där ligger alltihopa. Och själva mig-sidan ligger i Hotdocs. Ja. Någonting sånt där kanske. Varför fungerar det inte för mig? Cashdir is not a directory. Okej. Ja, men nu kan vi väl lösa det ändå då. Vi använder ImagePOP för bilderna. Och jag ska se om jag har någon lösning på den där. LS-L. LS-. Vi har ett cache-bibliotek som du ser där. Där ligger cache-biblioteket. LS-L cache. Aj då. Just där ligger olika cache-bibliotek. Och den måste vara skrivbar av alla. Och nu är den inte skrivbar. Så jag får changemod 777 på cache cimage. Så då. Då laddar vi om sidan. Hoppas vi har bättre tur. Så där ja. Så. Ja men det blev väl bra då. Hem. Redovisning. Om. Lek. Hello world. Swish, hello world, swish. Debugga ramverket och lite sånt som när vi kommer in och ska flytta in vår kod in i det här ramverket. Kan vara bra att ha. Ja, där har vi alltihopa. Så resten av själva uppgiften handlar om att du ska fixa i ordning och göra en bild på dig kanske, eller vad du nu väljer att få lägga för bild och skriva text som vanligt. Men alltså. En mig-sida i ramverket ANAX, det som du använder i designkursen. Fast nu ska vi ta ett litet djupare steg in i det då, samtidigt som vi kodar OPOP. Så gör vi. Vi håller så länge. Kör vi.